Urkundsförfalskning, grovt bedrägeri, skimning, Ragnar Vanheden. Eller vad vill ni mig? Ett förslag som kanske kan ändra ditt liv. Här är ni från Jehovas vittnen. Ung, behöver din hjälp? Det gäller Frans Jäger. Bytet är 500 miljoner kronor. Och jag har en plan. Det är en personbil, en äggklocka, en skruvdragare, en vit duk. Det här förutsätter att sprängladdningarna har precis rätt sprängkraft, annars dör vi istället. Va? Nej. Ni är Dom Pérignon. Här går kristall. Spräng mig i arslet. Vilken jävla smäll!